Hej! Nu sitter jag och Ulrika här för vi tänkte ta er igenom steget ta fram idéer. Vad är viktigt då, Ulrika? Ja, men här är det viktigaste att de här idéerna som man tar fram ändå utgår ifrån användarinsikterna. Alltså de insikterna som man har fått när man har varit undersökt användarens behov. Mm, och här gäller det ju alltså i det här ta fram idésteget att inte ha några begränsningar utan verkligen ösa ur de idéer ni har för att sen gå in i nästa steg och kunna prioritera och konkretisera. Men för att kunna ösa ur sig de här idéerna man har, då kan det vara bra att ta hjälp av metoder. Så det som vi har samlat under det här steget är just metoder. Och den första är negativ idégenerering. Och negativ idégenerering går ut så att man börjar med att ta fram det sämsta tänkbara scenariet. Alltså utifrån er, vad är det ni vill utveckla? Ta fram, vad är de sämsta idéerna man någonsin kan tänka sig? För att sen kunna översätta dem till positiva idéer. Men då börjar ni i ett läge där ni kanske normalt inte börjar. Så det är en metod som ni kan testa. En annan metod är de här. Perspektivkorten. Vad händer om man tar ett perspektivkort här, Ulrika? Ja, men här är det väldigt bra. Om man har kört fast till exempel. Eller att man vill sätta igång någonting bara. Och så drar man ett perspektivkort och kikar på det. Det kan vara ett tema eller en fras eller vad som helst. Och så tittar man bara, men är det någonting i den här bilden eller från det här företaget eller förteelsen som är på det här kortet som vi kan lägga in i våra lösningar, i våra idéer. Så får man liksom lite mer innehåll, lite mer tips om hur man kan bygga upp sin egen idé. Och ett bra tips är ju att skriva idéerna på post-it-lappar, alltså en idé per post-it-lapp. Och försök att skriva så tydligt som möjligt, för att här är ju inte bara jag som kommer med idén som kanske ska läsa, utan även hela teamet ska kunna läsa de här idéerna. För det man gör, alltså med de här metoderna vi beskrivit nu, handlar det om att liksom bygga upp många idéer. Och där har vi också lite labbregler som hjälper en att nå den här höjden och mängden av idéer. Och labbreglerna är, det finns inget rätt och fel. Bygg på varandras idéer. Säg ja och istället för nej men. Så att man känner så här, ja okej, vi kan bygga vidare här. Och att alla får komma till tals. För känner ni har liksom det här post-it-lappshavet på bordet. Och här kan det finnas vilda crazy idéer och också lite mer konkreta idéer. Men när ni har den här mängden, det är först då som ni kan börja prioritera. Och prioritera kan man göra med hjälp av alltså som sån här enkla små klistermärken. Så då kan man ge sådana här till alla i teamet och så kan man säga så här, sätt de här tre på de idéerna ni tycker skapar mest användarvärde. Och sen kan man välja också en annan färg och säga så här, sätt de här tre idéerna på de lösningarna som har mest idéhöjd. För då kan ni utifrån det både prioritera användarvärde och idéhöjd. Och när ni sen känner så här, nu har vi några som sticker ut här med många pluttar, då kan man börja konkretisera de idéerna och då finns det mallar som just handlar om att konkretisera idén, alltså beskriva kärnan i idén på ett bra sätt och sen så börja fundera på hur möter den här användarens behov på ett bra sätt men också hur påverkar det oss i organisationen. Och viktigt här är att inte fastna i appträsket och inte beskriva en idé som okej, vi gör en mobillösning utan fundera på vad är det i så fall den här lösningen ska göra, vad är själva kärnan i idén. Det kanske handlar om att man ska visa bilder på någon. Eller det kanske handlar om att man ska få information på ett visst sätt. Så titta på kärnan för att då är ju appen här i så fall en kanal eller en typ av lösning. Och vilka ska man idégenerera med då? Alltså våra tips är att först kanske köra en idégenereringssession med teamet. Så att man känner så här, nu har vi tankat av oss våra idéer. Men sen att köra en session där man faktiskt bjuder in medarbetare så att man känner också att de får, dels presenterar man insikterna för dem men också att de får vara med och börja ta fram idéer. Och sen att ha en session med användare så att man också får göra samma sak där, presentera sina insikter och låta dem vara med i idégenerering. Och att ta med både medarbetare och användare, det gör ju också att de kommer känna ett engagemang för projektet men också de lösningar som kommer fram. En annan sak som jag tycker är viktigt också, det är att för att man ska få liksom en bra idéhöjd och liksom ta in andra områden i sitt eget område. Det är att skaffa en sån här inspirationslåda. Mm. Där kan man ju lägga ner saker som man har uppmärksammat som man tycker är bra helt enkelt. Om man är ute och tittar på ett museum, man är på konsert eller man är på en resa så ser man att det där hade de gjort jättebra. Ta med er alla de inspirationerna och byggstenarna för att sen ta fram
i det arbete som man själv gör i idégenerering. Det tycker jag är en smart grej. Man kan också fundera på hur man kan spegla ut sina idéer. Alltså har ni börjat hitta idéer, skulle man kunna sätta upp dem på en vägg till exempel i personalrummet och säga så här, bygg vidare på de här. För då har ni liksom satt upp vad ni tänker är de smartaste idéerna, men så peppar ni era medarbetare och kollegor att faktiskt också ta fram idéer utifrån de tankarna ni redan har. Så att fundera på så här, hur kan vi bjuda in för att få en bra idébredd och också kanske en ny idéhöjd. Här kan det också vara bra att till exempel ta in en annan avdelning eller en annan del av kommunen eller landstinget och se så här, ni jobbar på ett annat sätt, vi har hittat de här idéerna. Skulle ni med er bakgrund och kunskap att kunna titta på dem och se, har ni något annat input här? Och det är också ett väldigt bra sätt att komma igång med idégenereringen. Att sätta upp den här väggen och be andra komma med idéer på det problemet som man har. Så om man har kört fast och säger, känner att men hur ska vi börja? Kan man börja med en sån idévägg. Mm. Så sammanfattningsvis kan man väl tänka att det som är viktigt här är labbreglerna. Alltså få till det här tillåtande klimatet för att låta idéer få växa och bygga på varandra och ha den här ja och inställningen. Ingenting är fel. Ingenting är fel. Men sen att också ha det här tänket att först så skapar man många idéer, väldigt många idéer. Och här behöver man inte tänka att någonting blir fel eller utan bara låta det vara många idéer. För att sen liksom trätta ner det här och prioritera och konkretisera idéer som ni sen vill ta vidare till att testa prototyper. Så att efter det här steget så är det ju bra att ni har kanske 5-7 idéer någonstans som ni tänker att de här idéerna är värda att testa vidare. Och här ska man inte vara rädd heller för att ta fram så här lite galna idéer. Tycker jag. Det kan man ändå uppmuntra till att göra. För att ofta så brukar det finnas en liten uns av någonting i de här galna idéerna som man sen ändå kan ta vidare och bygga vidare på i de idéerna som man känner att de här kan vi i alla fall ta vidare och göra någonting med. Mm. Så lite galna idéer, så finns det frön där att bygga vidare på. Och ni kan ju vara trygga med att när ni går ut och testar era prototyper, alltså utifrån era idéer, så kommer ni få sanningen från era användare. Så där kommer ni ändå få en reality check om den här är galen eller om den är konkret eller om den är tydlig. Det kommer era användare berätta. Och stöd i det här steget tittar ni på hemsidan. Alltså där finns ju metodmallar, också ledning kring hur ni ska gå vidare i en idégenereringssession. Så gå in och kika på hemsidan innovationsguiden.se. Lycka till! Hej! Nu har vi kommit till testa steget. Det har vi inte alls. Hej! Nu har vi kommit till steget att ta fram idéer. Lite roliga. Gud, jag kommer inte klara. Jag tänkte inte på det först, för det lät så, så övertygande.